Hör ni nu tar vi. Inte en. Inte två. Inte tre. Utan 24 snus. God afton allesammans och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Rask. Hörrni, en ganska så seriös video idag igen. För det första så är Therese jättetacksam för alla era fina ord. Ni är så många som har hört av er till henne så att jag kan inte... Wow, det är helt otroligt. Och både hon och jag är otroligt, otroligt tacksamma för hur fina ni är. Och framförallt hur mycket stöd ni ger Therese. Alltså grejen är att jag kan ta det här och mig spelar ingen roll. Det är en trebarnsmamma, oskyldig, som han oprovocerat har gett sig på genom alla år och så fortsätter göra liksom. Jag kan ta det, men hon har tagit det ofrivilligt i alla år. Och när jag såg henne bryta ihop, som jag sa häromdagen, så väcktes det något nytt inom mig som jag kände att, nej, vet du vad? Jag sa ju till er för en stund sedan att det var min sista Krippa-video. Och varje gång jag säger det så får jag äta mina ord sen. Men den här gången har jag en helt annan approach. Och jag kommer stick to it. För att så här är det. Vi har alla provat alla metoder mot Krippa. Vi har suttit och varit tysta. Det har inte funkat, uppenbarligen. Vi har huggits med honom och det har gett bättre resultat, för att det enda alternativet är att när vi är tysta, han ledsnar inte. Han är inte tyst. Han håller den här grudgen för evigt. Det är det enda han tänker på. Det är en total hang-up. Det enda vi kan göra då är att vara tysta och med tiden då för det märkte både jag och Annie och med tiden, varför är ni tysta för och han bara sitter och pratar, har han något rätt eller? Och då bara, det här kanske var lite fel approach. Så att både Annie och jag fick ju liksom göra en video bara för att få folk att förstå att nej, vi gör annat liksom. Och det är han som fortsätter, men nu har han blandat in min fru för sista gången. Och när jag såg tårar rinna längs min frus kinder efter det här, efter våran. Vi hade en fantastisk dag på Gröna Lund, ni har alla sett den. Det var en kaosdag, men det är så vi är. Och hörni, på tal om det, jag bad er i den förra videon att gå in på familjekanalen och ge Therese kärlek för att hon behöver det. Och jag sa till er att det är hon som tar hand om den. Och jävlar vad kärlek ni gav henne, även där på den kanalen. Och det är både hon och jag otroligt tacksamma för. Och hon tyckte det var så kul med era kommentarer att hon vloggade idag. Hon skulle åka iväg idag med Astrid och shoppa lite grann. Hon bestämde sig för att ta med kameran just för att hon blev så motiverad av era fina ord och så vidare och era stöttning och så, att hon bestämde sig för att ta med kameran idag igen och vlogga. Så att jag gör så att jag länkar den vloggen i kommentarsfältet och även i videobeskrivningen. Gå jättegärna in och prenumerera på Theres kanal. Supporta henne med en like och en kommentar. Det skulle hon uppskatta jättemycket. Men med det sagt då, hon har inte gjort honom någonting och hans kan ju inte förstå det här. Bortsett från det här att han inte kan förstå att om Rask sitter och pratar om min sambo, då sitter jag och pratar om hans fru. Så här. Oavsett vem som börjar, vi skiter i att det faktum att han satt i flera år och pratade om min frus sexliv och ekonomiska liv på sin kanal. Vi bortser från det faktumet. Och så ser vi till nu, varför sitter jag och pratar om hans sambo? Och då tror jag han att det är honom rätten att prata om min fru. Då är det ju då alltså så att den här sambon som han menar har han vloggat tillsammans med på ett kaosartat sätt där de har visat en vulgär livsstil där de bara konsumerar och reser. Liksom, bara är allmänt vulgära. Och skrytit tillsammans, ljugit tillsammans och sen så har de dumpat varann och då var en offentlig shitshow. Hon gjorde YouTube-videos där hon satt och ljög och klippte i ljudinspelningar som hon hade spelat in under tiden hon och Kristoffer var tillsammans och så vidare. Och det la hon själv ut på internet och läckte om Kristoffer, och Kristoffer läckte massa grejer om henne, och ni läckte ju själva ut det på internet och pratade om det på det sättet liksom. Jag och min fru har absolut pratat om otrohet, men that's it. Vi har inte pratat i detalj så som du gör och så vidare. Du har ju visat upp de här grejerna på sociala medier och du gapar högt om dem.
Och då kommer ju vem som helst att kunna prata om det, så är det. Och de omständigheterna är inte de samma runt min fru. Hon har inte betett sig på det sättet. Hon har inte gjort videos där hon har suttit och spelat in mig under flera månader och sen klippt så att det ska vara till hennes fördel och sen sagt att jag har slagit henne och att hon tack vare det på grund av det ska starta ett jourhem för kvinnor eller stödhem för kvinnor och så vidare. De omständigheterna som är runt Linnea är inte runt min fru. Liksom. Och inte i offentlighetens ljus på samma sätt. Ni delar med er av helt kaosiga grejer och det min fru delar med sig av, min fru har inte funnits på internet förrän nu liksom, så det är inte heller en befogad grej. Men hon vloggar ju själv, det är ju senaste veckan två hon har funnits på YouTube och tyckte att det var kul. Så att hon har ju varit väldigt anonym på nätet fram till nu, haft privat Instagram, inte velat ha med så mycket i videos och sådär. Det kan man ju inte säga om Linnea. Det är ju raka motsatsen där. Så att omständigheterna är ju inte de samma. Men även där verkar Krippa inte kunnat se varför jag har kanske lite mer fog att prata om hans sambo än vad han har om Therese. Sådär. Men i alla fall, efter min förra video så gick ju Krippa igång igen och fortsatte spotta skit. Och nu vill jag komma fram till min poäng med det jag nämnde tidigare med att jag och Anjo var tysta och många andra var tysta. Och då började folk tro att finns det någonting i det Krippa säger? Så det var en metod som uppenbarligen inte funkade. En till grej som uppenbarligen inte funkar är att tala till Krippa och försöka få honom att förstå. För att han ser bara sin egen bild och tycker att någon annan ska sluta med någonting som han själv har utsatt någon annan för 10 gånger värre under flera år och kan inte se varför någonting är. Så att det är inte mycket lönt att tala till Krippa. Så att jag kommer göra så här nu. Jag kan ta det här till helvetets portar och tillbaka. För att när han fick min fru att gråta så väckte han som sagt någonting nytt. Och med det sagt så kommer jag inte att lägga mig på någon front oavsett vad det gäller. Vart han än vill ta det så kan vi dansa. För att det enda han gör är att skämmer ut sig mer och mer. Gör sig själv liksom till ett jävla... som till en idiotmeme. Han är ett skämt. För alla folk skojar om honom och driver om honom. Och han ser inte det själv. Han tror fortfarande att han är krippad av kungkräfta liksom. Så att jag kommer göra så att varenda liten grej han säger, oavsett vad det gäller, mig, min familj, min fru eller mina barn, så kommer jag att bemöta det. Jag kommer ta det, se på det ur alla vinklar och håll och sen kommer jag att smula ner det till beståndsdelar och slänga det tillbaka till den jävla idioten. För att ingen ska någonsin tro ett jävla ord den pajasen säger. Framförallt inte om mig och min fru efter alla år som han har suttit och tagit våra namn i sin mun utan att vi har sagt någonting. Och sen kan han inte förstå varför vi pratar om honom efter att allt kommer fram. Med det sagt hörni, så ska vi titta på vad Krippa la upp på sin story efter min senaste video. Och för övrigt hörni, så vill jag be om era hjälp med en grej. Krippa har 157 000 prenumeranter. Jag har 155 849 prenumeranter. Hjälp mig igång den här kräftan. Skulle jag uppskatta väldigt mycket. Men i alla fall då, efter min video igår så laddade Krippa såklart upp en story. Och den ser ni här. Först och främst så ska vi gå igenom, han får en kommentar som lyder: nu hotar Rask dig igen i nya videon. Konstigt att du inte får säga ett skit om deras fruar medan det är helt okej för dem att kalla Linnea för psykopaten, sinnessjuk, inavel, sektmedlem och så vidare. Alltså, varken min eller Anjos fru har ju spelat in oss under tiden vi är i ett lyckligt förhållande för att senare liksom få oss häktade för att sedan läcka ut de här ljudklippen där jag och Anjo faktiskt har rätt. Men Lisen och Therese klipper de här klippen till sin fördel så att vi ser ut som stora hemska mansmonster liksom. Det har varken Lisen eller Therese gjort. Är ni med? Är man så pass jävla urbota dum att man inte är kapabel till att se detta? Då ska man ju för fan sitta på ett låst hem någonstans ju. Det är helt okej för dem att kalla Linnea för psykopaten, sinnessjuk, inavel, sektmedlem och så vidare. Ge det inte. De försöker tysta dig hela tiden nu. Undra vad de är rädda för. Vi är inte rädda för ett skit. Vi försöker inte tysta honom. Utan vi försvarar oss och våra fruar där han ljuger. Talar illa om dem och beter sig allmänt jävla illa.
Och det kommer jag fortsätta med. Kristoffer Berg svarar då: dessa grabbar är inget annat än mina största fans. Han har inte ens haft, alltså grejen är så här att vi är inte dina största fans, du är våra största fans. Och det kan jag bevisa för dig. I en Twitch livestream där du satt och tryck bara på T i searchbaren, så kom Therese Rask Trosa upp. Jag kan garantera dig att Linnea Lundström inte ens finns i min sökhistorik överhuvudtaget. Det är psycho. Det är ju lite mer då att kalla dig för våra största fans än att vi är dina största fans. Eller hur? Han har inte ens råd... Ah, här kommer det jävla pengasnacket igen. Som att det är relevant eller har betydelse. Men... som att jag hör saken till. Han har inte ens råd att ge sina barn en glass, springer omkring och gråter om att Gröna Lund är dyrt och skryter om hur stor snopp han har. Jag har inte skrytit om min snopp, det är du som gör. Du gapar i högan sky om din snopp, och du har gjort det i flera år och i flera videos. Jag har inte gjort det så mycket, utan det jag sa till dig var att du pratar om den här jävla snorren så mycket. Ska vi ha en kukmätartävling då? Längd och omkrets, I'm down, sa jag. Ett litet halvseriöst erbjudande, skämtsamt. Men skulle han säga att vi kör, så skulle jag göra det. Jag är en man av mina ord och jag skulle inte backa. Men det är ju sagt på ett litet skämtsamt sätt givetvis, då det är en väldigt barnslig sak. Men Krippa är en väldigt barnslig man som ägnar sig åt väldigt barnsliga metoder och tillvägagångssätt. Och jag försöker då att kommunicera med honom på ett språk han förstår. Det vill säga då hans eget språk. För att han gillar ju kukmätartävlingar, bokstavligen. Det är ju det han ägnar sig åt, hela hans liv är en kukmätartävling. Tävling. Någonting måste han kompensera för med de där musklerna och med de där pengarna och de där kläderna och feta bilar. Va, eller hur? För att allt är ju liksom kukskryt bara. Därför skulle det vara intressant att se Krippa i bara mässingen, där vi faktiskt mäter det som då egentligen spelar någon roll. För att har man inte de där bilarna och de där pengarna, då har man bara en sak kvar, och det är sin födelsedagskostym. Där står vi, kuk mot kuk, du och jag. Så får vi se vems mandom som faktiskt är störst. Och jag menar det verkligen, även om det är skämtsamt. Och det gör jag för att få käft på dig, din flott Pelle. För du gapar om allt. Och som jag precis sa, jag kommer bemöta dig på varje punkt, i varje avseende. Så länge du pratar om mig, min fru och min familj, så kommer jag knäppa igen den där jävla näbben på dig, din jävla flott Pelle. Jag kommer dedikera min kanal till det. För nu är det nog, din jävel. Det räcker nu. Min fru har aldrig varit en del av detta. Det har Linnea. Hacka i dig det, din jävel. Sätt dig ner, knäpp händerna i knät och håll käften för helvete. Frugan verkar inte speciellt nöjd då hon gärna ligger med andra. Han fortsätter att inte bara prata om min fru på det här sättet i sitt kommentarsfält. Utan han fortsätter att prata om min fru, en mamma till tre, på 3, 9 och 12. På det här sättet, inför sina 175 000 följare. Och då kan du räkna med, din läspande jävla flott Pelle, att jag kommer ta det till helvetet och tillbaka. Så är det bara. Det är det där vi är, för det är fan nog nu. Och jag ber om ursäkt till er som läspar. Det är inget emot er, men det är just när kräftan gör det. Så, men det är väl vad allt han gör, antar jag. Och det är väl för att han är så jävla ful i grund och botten, som sprider ut sig till varje tentakel i hela han och gör hela honom bara disgusting, antar jag. Usch. Hon är en mamma till tre. Vem är han att prata om otrohet? Jag menar, det här är många år sedan. Vad gjorde han för inte ens ett år sedan? Sa till Linnea eller till Julia att han skulle på grabbresa. Lämna Chloe och Julia. Eller sa till Julia att han skulle på grabbresa. Lämnar Julia och Chloe hemma. Drar iväg under flera dagar och lever som om i ett förhållande tillsammans med Linnea. Där de festar, knullar, shoppar och lever tillsammans och så vidare. Och berättar det först när man kommer hem. Och det är alltså inte ens ett år sedan. Varken jag eller min fru har varit otrogna på flera år. Du gör det alltså i direkt nutid, medan du tjejmar en annan för det. En anabolagris på 35 tjejmar en oskyldig kvinna, mamma till tre. Jag har råd att ge mina barn mer än mjukglass i hamnen, och granan är dyrt. Oavsett om man har pengar eller inte, så tycker jag att det är omotiverat att sälja en liten chokladklubba för 45 kronor
och en 50 centiliters dricka för 39 spänn. Det är alltså nästan 100 kronor för en liten chokladklubba och en halv liters dricka. Går in och köper samma sak på ICA eller Konsum så kostar det ja, under 20 lappen skulle jag tro. Och då har butiken ändå gjort en vinst. Jag kan ju tro att Gröna Lund en dag kanske är lite mer välbesökt än en ICA eller en Konsum sig. Och dessutom liksom ingen AC i Lustiga huset där deras betalande gäster står och svettas och nästan avlider där de väntar på de flygande mattorna. Vad kostar en AC unit att installera där? Går de back på det eller skulle de vinna på det? De är giriga och det blir bara dyrare och dyrare, och så är det. De blåser barnfamiljer. Kommer man till Gröna Lund en dag, man har sparat pengar för att bränna dem. Och så köper man åkband och Gröna Lund har släppt in för många, vilket resulterar i att det är 50 minuter kö till varje attraktion, så att även om du vill åka så kan du bara åka 5 saker under 5 timmar och varje attraktion tar 2 minuter. Det är inte många minuter nöje på flera timmar. Det är att blåsa folk tycker jag. Då kan man rekommendera folk att inte köpa åkband den dagen utan köpa ett biljetthäfte, för att inte ens det kommer man ta slut på. Jag köpte liksom Ticket to Ride, jetpass ingick för att man ska kunna gå före i kön. Vill jag använda mitt jetpass så var det 3 timmar. Ställde mig i kön tog det 50 minuter. Då tjänar man på att stå i kön, så att vi använder inte ens alla våra jetpass. Då tycker jag mig har full rätt att faktiskt prata om det inför mitt följe, då jag har många föräldrar som följer mig. Och jag, till skillnad från dig, ser inte ner på folk som inte har det så fett ställt, utan tvärtom, jag kan relatera och förstå, för att jag har varit där och ibland är jag fortfarande där liksom. Just nu är det bra, men i framtiden kanske det blir så liksom. Tvärtom, jag har förståelse för de människorna, och då varnar jag gärna andra föräldrar inför det och har förståelse för det. Där du bara tycker att man gnäller och skålar käften kanske, så förstår jag att folk badar inte i pengar, utan folk sliter sig i håret för att ha råd med en sån här sak. Och sen åker man dit och får inget alls för sina pengar. Och det tycker inte jag är fair. Jag har gått i den fällan och då varnar jag gärna andra föräldrar om det. Och jag ser inga konstigheter alls i det. Se det som gnäll om du vill. Jag tycker att det är ganska vuxet och moget, om jag ska vara helt ärlig. Frugan verkar inte speciellt nöjd och hon gärna ligger med andra. Gärna ligger med andra också. Som i nutid. Och det låter ju som, ja, skitsamma. Jag har redan vunnit. Klippan låtsas vinna i sitt låtsas spel. Och allt som hänt, ja, det är alltid någon annans fel. Jag lever i deras... Klippan låtsas vinna i sitt låtsas spel. Och allt som hänt, ja, det är alltid någon annans fel. Kommer ni ihåg den för 2 videor sedan? Vad jag sa, jag siade i framtiden här. Jag har redan vunnit, jag lever i deras huvuden och jag försörjer deras familjer. Kolla på Lyxfällan-paret, så fort han inte får åka med Jocke till Dubai, då är det nedgången koja, flygstol och Bestway pool i Spanien som gäller. Nej, utan det handlar väl mer om att han har släkt och vänner, och Lisens familj har väl något ställe där nere. Och det är väl inte så konstigt. Och vart fan är du själv nu då? Ölands djurpark, det är väl allt annat än Dubai och Marbs som du brukar gå på om. Jag själv ser personligen inget som helst fel i det. Min bror ska själv åka till Öland på semester här inom en framtid. Men jag menar, Krippa som bara ska ha top of the line, crème de la crème. Det är väl piss och skit för honom. Hur fan kan han åka dit? Usch, vistas bland pöbern, fy fan. Eller? Eller hur fan motiverar han det? Jag vet inte. Även här en situation där han gör precis tvärtom som han säger. Jag vet inte fan. Som jag sa, så jag har inget fel med det. Men det är ju nedgången koja och flygstol och Bestway pool som han säger. Och sen skriver han här i svart text. Riktigt folk ser problematiken. Vem är du att avgöra vilka som är riktigt folk och inte? Utan... jag skulle snarare vilja säga att det finns knappt någon som ser problematiken från ditt håll, vill säga. De flesta ser nog kritiken från vårat håll. För att, jag vet inte, den här problematiken du talar om, hur ser den ut från ert håll? Vad kan det möjligtvis vara?
Kan du svara på det så ska jag bryta ner varenda punkt till beståndsdelar. Riktigt folk ser problematiken medan arbetsförmedlingssekten tar en kille som aldrig jobbat och försörjt sin familj på allvar. Mina barn gillar inte att resa. Mina barn vill vara hemma. Mina barn avskyr lyx. Va? Avskyr lyx? Vad fan vet du om det, din pajas? Du kan inte ens bygga ihop cyklar åt dem utan att det blir fel, broke ass bitch. Det stämmer! Men jag bygger i alla fall ihop cyklar åt mina barn. Och jag gör det tillsammans med dem. Och jag hade även brorsan här, så farbror fick vara med och min son hade en trevlig stund. Jag är en far som gör så gott jag kan. Jag är ingen cykelmontör. Jag har inte haft en cykel själv sedan jag var barn. Och jag kan inget om cyklar. Min son köpte jag en cykel och sen så ville jag vara en god far och montera den till honom. Den funkar, men herregud, det är väl bara att jag då vänder på styret. Och att du talar på det här sättet om folk som är arbetslösa eller om någon annan anledning inte kan bidra med en full försörjning. Du talar som att det är hela människovärdet. Som att hela människovärdet sitter där och som att det är det som gör dig till personen du är. Och ju mer pengar du genererar, ju bättre person är du. Men det är lite bara du och idioter som Olof K. och så som ser det på det sättet. De allra flesta förstår att det finns någonting bortom pengar. Det finns någonting bortom materialism och det är liksom det vi alla kan fungera tillsammans. Komma överens med varandra, förstå att man kanske inte alltid förstår varandra. Men hey, you do you, I do me och så vidare. Och vara öppensinniga och hjärtliga och så vidare. Och ta hand om varandra och att man kan mötas på ett annat plan, på ett djupare plan än bara, hur mycket pengar har du? 2 miljoner, hur mycket pengar har du? Ja, jag har haft det. Och sen, jaha, sen då? Vill du inte connecta med någon på ett djupare plan än så? Än pengar och materialism? Vill du inte connecta med folk på ett själsligt plan? På ett personligt, intimt plan? Där ni får utbyte av varandras energier och där ni mår bra av varandra. Där du får andra att må bra och tack vare att du får andra att må bra så mår du bra i din tur av det. Det är en fin positiv energi-exchange istället för det här negativa du ägnar åt. För det du gör nu är att fida på negativ energi och få energi av det. Det är ju så du växer, gör det större och det är det du alltid har gjort på YouTube. Det är det du alltid har gjort också. Okej, men jag har belyst problematiska människor ur den synvinkeln. Du har ju bara hånat och gjort narr för sakens skull. Och här vill jag bara mota Olle i grinden, för jag visste att det är ett motargument som ska komma här, där han inte kan se skillnaden på det jag ägnar mig åt och det han ägnar sig åt. Och grejen är så här, mina barn gillar inte att resa, men att mina barn inte gillar lyx vet jag inte. Det här är en grej som du själv har sagt, tror jag också. Men herregud, jag har bränt mer pengar än vad jag önskar att jag hade den här sommaren. Och för krippa kanske det är en skitsumma, men herre jävla gud, alltså. Det känns som att jag bara strör iväg pengar. Så att så jävla illa kan det ju inte vara. Jag vet inte om du lever i någon sorts jävla illusionvärld. Det har varit stramt tidvis. Men då har jag alltid, som jag sa, bidragit på andra sätt. Men det är ju sätt som du inte kan förstå. Som jag inte ens behöver gå in på. Men när min fru har kommit hem från jobbet, som jag alltid har sagt. Hon har fått varm mat. Barnen har varit nattade i sina sängar. Hemmet har varit städat. Och varje kväll i våra liv masserar jag henne till sömns. Och det gör jag fortfarande. Varje kväll. Varje kväll. Och jag gör fortfarande alla de där grejerna. Trots att min fru nu har semester. Jag sitter där och gör videos till er titt som tätt och då och då. För att det är liksom en vana och rutin. Och jag gillar att ha det så. Vi har hittat en modell som fungerar för oss. Och det är beklagligt att du tycker och tänker annorlunda. Men du förstår inte att det finns mer än pengar och materiella saker. Och du gör det ju själv till den största åsnan. När du visar detta inför alla. Du har ju inget djup. Det finns ju ingenting till dig, Carl. Ingenting. Han är ett lufthuvud för fan. Han ligger och plaskar på ytan. Har aldrig ens reflekterat över vad som finns där under. Det finns inget som helst djup till honom överhuvudtaget. Inget. Det finns inget djup där. Det är helt otroligt faktiskt. Hur grunden människa kan vara. Och det bästa här är sättet han avslutar det på. Så här. Vad fan vet du om det, din pajas? Först och främst, ja, vad vet du om det? Hur vet jag att mina barn inte gillar lyx som man påstår? Det gör de ju faktiskt inte. Utan
Men i alla fall, vad vet du om det? Ja, vad vet jag om mina barn till skillnad från vad du vet om ditt? Jag till skillnad från dig är en närvarande far som varje dag träffar mina barn. Jag tror på fullaste allvar att jag kan räkna på en hand dagarna i mitt liv då jag har haft nätter borta ifrån mina barn. Jag är här varje dag. Jag finns tillgänglig för mina barn dygnet runt. Emotionellt, fysiskt, vad det än är. Det kommer en cykel, ska vi bygga ihop den? Nej, för pappa är på Ultra i Kroatien. Med ögon som står som råttpittar 02:30. Och vrålar. Nej. Utan jag sitter där ute med min son tillsammans med honom. Pratar om, har någon flickvän? Hur går livet? Och vi meckar cykel. Och jag finns tillgänglig jämt. Det gör inte du. Därför förstår inte du här. Och tack för att du inte förstår, frågar du mig hur fan kan du veta det? För att det är beyond you. Du förstår ju inte det. Det är ju för att du finns inte tillgänglig för din dotter. Det finns jag. Och tack för att jag finns tillgänglig på det sättet som du inte gör, så förstår jag att finns man tillgänglig så lär man känna sina barn. Hur vet jag att mina barn inte gillar lyx? För att jag kommunicerar med dem varje dag. Jag känner dem innantill och utantill. Jag vet vad som gör dem, hur de känner trygghet, vad som gör dem otrygga, hur jag ska behandla dem, hur jag ska bemöta dem, och jag tänker på det. Det enda du tänker på är dig själv. Vill du åka på en resa, då får dottern bara hänga med. Och sen sitter ni på den resan och du slänger pengar på henne och så säger du att dottern har allt. Tar du dig tid till henne? Sätter du dig ner med henne, bara du och hon, i lugn och ro? Och lyssnar på henne? Jag har svårt att se det, men... Vad fan vet du om det, din pajas? Du kan inte ens bygga ihop cyklar åt dem utan att det blir fel. Broke ass bitch. Han är inte kapabel till att kommunicera utan att blanda in pengar. Det går inte. Det är inte möjligt för Karn. Det finns inte. Överhuvudtaget. Det kommer en till story från Krippa. Och den ser ut på det här viset. Och vi läser. Det här blir bara roligare och roligare, tycker Krippa. För så skriver han i alla fall. Är Therese ledsen nu, Rask? Ja, det är hon. Efter att du i alla år har suttit och pratat om henne på ett kränkande sätt. En trebarnsmamma, en gift trebarnsmamma. Som har begått misstag som hon har ångrat, men som vi tillsammans har gått igenom. Och du ska inte må... Varför? Grejen är så här. Jag är inte bättre själv, Krippa. Även jag har varit likadan. Och det är alltså på en tid där jag och Therese var unga, naiva... Hade inte lärt oss att kommunicera ännu och att man är två på lika villkor. Och att den ena inte är viktigare än den andra. Och det är många, många år sedan. Som sagt. Men. Ja. Hon är ledsen nu. Efter att Krippa har suttit i alla år. Och pratat om henne. Helt oprovocerat på det här. Hon har alltid undrat under alla år. Vad har jag gjort honom? Men hon har inte sagt någonting. Och sen så får hon då. Fan, nu har inte jag spelat in. Jag bara, vad är det som låter? Och så hade jag inte spelat in med micken. Vilket retard är. Då trycker jag på micken nu. Vilket jävla tard. Där fick ni kameraljudet ett tag. Där hörde ni fläkten och hela skiten. Fy fan, det där ber jag om ursäkt för. Det kan inte ha varit en trevlig upplevelse. Men i alla fall då. Ja, hon är ledsen nu. Efter att du då fortsätter. Men... Någonting som är väldigt fint är att hon känner att hon har ett enormt stöd tack vare att så många har hört av sig till henne på DM, i kommentarer och verkligen bara skit den där idioten. Du är så mycket bättre och så vidare och så vidare. Så det är det som era fina ord i den här situationen har lyft henne. Det är det som har burit henne fram här. För att hon har ju varit orolig för att så här, ja men nu sitter han och säger det där om mig inför folk och tänk om folk så här, och det är det hon har varit orolig för. Så att vad jag har inte kunnat betrygga henne så mycket i det här, för att jag har ju bara kunnat säga, när hon märker att hon får stöd och förståelse i det här, och jag har ju sagt till henne, älskling, vi är inte de enda som har haft livskriser. Ingen shamear dig, folk förstår dig. Tvärtom, folk tycker att Krippa är en gris för att han gör så här. Vem kan göra så här? Ingen gör så här mot en annan människa utan att bli sedd för den gris man är. Liksom. Så att det är faktiskt era
fina ord och ert stöttande engagemang som har burit henne igenom det och tagit henne igenom det och till och med gjort henne så glad att hon har vloggat idag, som jag sa. Gå jättegärna in och titta på den. Så att inget ont som inte får någonting gott med sig. Hur tror du min mamma, dotter och sambo som din... Ja, men den här har jag väl redan läst för fan. Den har jag redan läst. Klockan tickar, grabbar. Jag vet mer än er och allt där. Ja, den var ju den jag lyfte i min video för fan. Den har vi redan tagit. Men hörni, då har vi nått fram till något mycket intressant nu. Nu är jag färdig med den här krippabiten, för det var det som kom efter min senaste video. Kommer det någonting nytt? Jag kommer inte vara tyst. Jag kommer ta det, knuggla ihop det och trycka tillbaka det upp i arslet det kom ifrån från första början igen. På varje punkt, i varje avseende. För du talar inte om min fru på det sättet mer. Jag tar inte det. Det är min fru du pratar om. Prata om mig hur mycket du vill. Säg vad fan du vill. Jag stekte en skitkorv för 29 år sedan. Jag lurade mina följare för 6-5 år sedan. Jag, vad du nu vill, kasta det på mig. Men min fru har ingenting med något av det här att göra. Det är helt oprovocerat. Detsamma gäller inte Linnea eller din mamma. Och det är inte heller jag som sprider något ord åt din mamma. Det är din bror som gör. Ta det med honom för helvete. Hade det inte varit för hans podd hade jag inte haft något att analysera. Jockes podd har fler lyssnare än vad jag någonsin kommer att ha tittare. Det håller inte. Du är bara pissed på mig. Det funkar inte. Hörrni. Jag fick ett tips i DM. Kan ni ge mig ett moment bara? Jag måste finissa färdigt. Hörrni. Jag fick en länk skickad till mig på Insta DM i morse. Vet ni vad det var för något? Det här är så framvänt, eller bakvänt, vänta, jag ska bara svara här. She was barely 16 and too young to be drinking wine. She belonged to a guy with a car, the aggressive kind. Jag fick en länk till Linneas video som hon laddade upp igår kväll. Bilden jag inte ville skulle komma ut. Och ni måste fan höra på det här, för att det här är fan det sjukaste jag har hört. Lyssna på det här. Allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Jag tänkte egentligen faktiskt inte göra en video om det här, för att jag tänkte egentligen bara posta en story och liksom, ja, men nämna i förbifarten mina tankar kring allting och vad jag tycker om liksom det som har hänt nu. För att det, men jag tänkte så här också, när man lägger ut en story med en lång text så är det inte så många som läser, att man bara hoppar över liksom och tänker så här, skitsamma. Men jag tycker att det här är ganska viktigt, och det är väldigt, alltså, viktigt att jag adresserar och belyser det här ämnet. För det är ändå jag på bilden. Som ni, om ni inte har missat, så finns det en bild på mig som ett gossipkonto på TikTok har postat. Där de, TikTok-kontot i sig bara liksom försöker förnedra och göra narr med Kristoffer, basically. Och liksom ifrågasätta allt vi gör och, ja, jag vet inte varför man har det intresset. Men den personen... Folk har det intresset för att det har varit Kristoffers intresse i alla år, och folk är trötta på det nu, och folk ger honom sin egen medicin tillbaka. Han har suttit i sina videos redan på Bröderna Berg-tiden, där han satt axel mot axel med Jacke, så att han säger, gjorde lustig över och delade in liksom folk i samhällsgrupper och i olika fack. Och pratade väldigt illa om folk som ser väldigt annorlunda ut och är väldigt annorlunda från honom. Vare sig det är stilmässigt eller personlighetsmässigt, så pratade han illa om det då. Redan på den tiden. Hånat folk för deras utseende, allt möjligt. Och det är en person som hon lever tillsammans med. Och sen sitter hon och pratar så på det sättet. Med anonym har i alla fall det intresset. Det som har hänt då är att de har tagit en bild på mig från 2016 när jag är 16 år gammal. 2016 är hon 16. Det innebär att hon är född år 2000. 2016 var jag 26. Då var alltså Krippa 27 då. Så att när jag och Krippa var uppe och nosa på 30,
så var Linnea 16 år i plugget, en ung osäker tonåring på sin kropp med hormoner flödande genom kroppen då. Intressant observation bara. Och det är sådär jag ofta tänker med stora åldersskillnader. Säg att det är 40 år mellan någon. Så här, ja, det är 40 år mellan oss, men ålder spelar ingen roll och vi har kul. Så här. Då tänker jag alltid så här, ja, men när den här personen är 40, då är den andra 80 och ska dö snart. Säg att personen dör vid 83, då är den andra personen 43 och ska leva själv i 40 år då, eller träffa någon ny och så vidare. Jag menar, ålder är inte bara ett nummer, utan ålder är definitivt lika definitiv som döden. Och det är ju därför liksom man ser, ja men det är därför stora åldersskillnader är väsentliga. Hur stor framtid tillsammans har, säg, en 30-årig kille med en 50-60-årig kvinna? Liksom. Jag vet inte, men så länge man själv är lycklig är det upp till var och en. Men jag brukar alltid tänka så, och då blir det så konstigt i min hjärna. Så här, aha, när hon var 16, då var Krippa 27. När jag var 26, då var hon 16. Ja, jag vet inte, jag kan fastna i sådana där tankar och bara sitta och jag såg det att jag precis fastnade i det igen. Jag blev helt mindfuckad och förlåt hörni, men det är bara jag personligen som inte kan förstå den grejen, för att för mig är inte ålder bara en siffra, utan man har ju en begränsad, mer begränsad framtid tillsammans, och det är någonting som man i allra högsta grad bör ta hänsyn till, för att den kärleken ni påstår i delen som är så fantastisk är ju också då väldigt mycket mer tidsbegränsad än vad en kärlek hade varit som ni hade delat med någon mer i egna ålder liksom. Men varför snöar jag in på det här nu för? Jag tycker att det är sorgligt att hat kan blotta upp så på grund av människors vidriga kroppsideal och tankar liksom, om ungdomar i sina känsligaste år. När man är 16, du är inte, man tänker att man är gammal och liksom vet allting, men du är inte gammal. Jag är 16 år på bilden. Vet ni när jag tänkte så också? När jag var 24. Kanske till och med mer än när jag var 16. För att när jag var 16, då var jag en ung, osäker tonåring. Och vågade inte ta så mycket plats. Och så här. Men när jag var 24, då var det tvärtom. Då trodde jag att jag visste allt. Liksom. Linnea är 24 nu. Och jag tycker att Linnea har visat klart och tydligt att hon är långt under sin ålder när det kommer till mognadsgrad också. När det kommer till tidigare offentliga tågurspårningar, om man kallar det så. Till exempel när hon sitter och ljuger som ett barn. Ska jag öppna ett kvinnojourhem? Vart är handlingskraften i det? Vart fan är det hemmet idag? Har det tagits ett enda jävla spadtag på det jävla hemmet? Eller sitter ni tillsammans på semester och skrattar och låtsas som att det aldrig har hänt? Det är ännu ett skäl till att jag kritiserar Linnea. Hon menar att hon har varit utsatt för manligt våld utav dig. Till den grad att hon ska påstå sig ska bygga eller starta någon sorts kvinnofridsrelaterad verksamhet. Och sen efter det, när ni väl är sams och ihop igen, då sitter hon och skojar om det och sitter att jag vejpar bara när jag får stryk och såna här saker. Och skojar om en sån sak. På fullaste allvar. Och låtsas som att det aldrig har hänt. Det har inte min fru gjort. Ser du varför jag kritiserar Linnea, men du får inte prata om min fru? Är du med? Det är lite de här grejerna jag syftar på. Det förvånar inte mig, men jag tycker att det är hemskt vad det är för tankar som florerar i människors huvud. Hon tycker att det är hemskt vad för tankar som florerar i människors huvud. Och när hon säger det så syftar hon på kommentarer på den här bilden och hur folk uttrycker sig om henne. För ska vi bena ut en sak, det handlar ju egentligen inte om hur hon ser ut på bilden. Det handlar om att folk är så jävla less på henne, att de vill get to her och få henne att liksom... Och det är därför de skriver sådär, folk är bättre funtade och tycker inte så egentligen. Precis som när folk skriver till Krippa, vadå, pissluffar, är du fattig det där? De tycker ju inte så egentligen. För de själva liksom, det är ju han som tycker så. Då gillar folk att trycka på de ömma knapparna för att komma åt honom. Och uppenbarligen funkar det ju. För att han flyttar ju till ett ställe där han bor och sen så flyttar han till ett annat när folk har fattiga bor i en källare och förnekar att han ens har bott där. När bevisen talar, kolla på Anjos video, vare sig det är valvet eller trädet utanför. Det är ju inte samma ställe de bor på nu.
som man såg där. Vad menar Krippa att det var då? Precis. Det andra tycker det är allt. Och jag menar, hur kan Linnea säga så här? Vad rör sig i folks huvud? För hon syftar ju på kommentarerna. När Krippa uttrycker sig så här om folk så tycker han ju så på riktigt. Så skillnaden, de du kritiserar skriver ju så här för att du har betett dig jävla illa och de vill komma åt dig, men de tycker inte så egentligen. Och så kritiserar du dem när du faktiskt lever sida vid sida med en kar som genuint tycker så här om folk. Fatshamar Anjo, bodyshamar mig, hånar andra för sättet man väljer att leva på eller vad fan det nu än är. Det är hans grej. Det är lite det han gör. Det verkar uppenbarligen vara det han är satt på jorden för att göra. Lite så. Och om du inte uppskattar det här beteendet hos människor, då är det ju jävla lustigt hur du har valt din partner. Och då undrar jag lite hur fan tankegångarna går där. Är det då bara för att bli influencer och få clout eller? För att om det inte är dina värderingar, det är ju hans värderingar. Och han står ju fast i dem också. Jag trodde att man delade ganska till stor del värderingar med sin partner. Så här, i alla fall såna här stora frågor. Har man inte samma människosyn liksom? För Krippa ser ju människor efter hur pass rippad man är och hur mycket pengar man har. Det vill säga yttre faktorer. Det är det enda som är viktigt för Krippa. Och här talar ju du precis som att den man är det viktiga. Och det skiter ju Krippa blankt i. Och med de två värderingarna så kan det ju omöjligt vara ett par. Det finns ju inte. Det är väl liksom en grundläggande, fundamental grej man aldrig kommer kunna komma över vara överens över. Hur ska två människor med de åsikterna och värderingarna kunna leva tillsammans i ett harmoniskt förhållande? När de går förbi en tonåring och man tänker så vidare saker. Tänk, alltså så här. Linnea, så är det. De här tonåringarna du pratar om, de tittar ju på din kar när han uttrycker sig så här om andra. Och han ska väl då sätta ett exempel eller vara en förebild eller vad du nu än vill mena, men han gör ju det, inför andras beskådan till och med. Kritiserar du din kar för de här sakerna? Så här blind kan ingen vara. Det enda Krippa gör på internet är att kränka folk och så sitter du och gnäller på att folk är elaka mot dig. Hur fan är man funtad när man dömer en ung människa, alltså som är liksom en vuxen tonåring som bara gör sitt bästa? Jag står på den här... En ung människa som är en vuxen tonåring. Alltså lite får du sära på saker och ting. Antingen så är det ju tonåring, det vill säga ett barn. Eller så är det vuxen. Är du en tonåring så är du ett barn. Och då är du inte vuxen. Du kan ju inte vara en vuxen tonåring. När man är 16, man tror man vet allt. Inte när man är 24. Då är man färdig och då är man ödmjuk inför livet. Uppenbarligen. Jag tror jag är i Karlskronas tennisklubb. Vi har precis spelat, jag tror kanske antingen om vi har haft träningar eller om vi har spelat massa matcher. Men jag är glad på bilden. Vi har haft kul. Vi har gjort någonting som var en av mina största, absolut största intressen i flera år. Och jag älskade att stå på tennisbanan. Och så brakar in någon som din man och skriver något kränkande och hånfullt. Precis som din kar gör hela dagarna. Och så kritiserar du dem, men inte honom för det. Men att ni är blinda, det är ni ju inte. Varken du eller han. Det kan ni inte förstå vad jag menar. När jag poängterar grej efter grej. Bevis efter bevis. På varför ni är totalt blinda. Tiden, jag var nöjd med mig själv. Jag var nöjd med min kropp. Jag var nöjd. Kanske Anjo är också. Där Krippa glider in. Fatshamar skiten ur honom. På hela internet. Hur jag såg ut. Man ser på bilden, jag har så här, fyllt i mina ögonbryn alldeles för mycket. Jag har så här, eyebrow blindness. Men jag är glad för att det spelar ingen roll. Det som gjorde mig glad, det var inte att ha perfekta ögonbryn, utan det var att stå på en tennisbana och spela tennis. På bilden så är jag en helt vanlig tonåring som inte har växt färdigt än. Jag brottades med liksom skolan, mina hormoner och andra liksom så här tonårssaker. Det var liksom inget mitt. Meanwhile så närmade jag och Krippa oss 30. Började bli tunnhåriga och kroppen började verka och sådär. Medan Linnea är en tonåring där hormonerna sprutar i kroppen. Och idag är de ett par tillsammans.
Alltså att vara 16-åring på den tiden är inte samma sak som att vara 16 idag. Jag satt inte och jämförde med folk. Jag mådde bra i mig själv. Jag hade... Att vara 16-åring på den tiden är inte samma sak som att vara 16 år. Skolan, mina hormoner och andra... Hon tycker att... Ja, jag vet inte. De har ju talets gåva båda två. Liksom såhär tonårssaker. Det var liksom inget... Alltså att vara 16-åring på den tiden är inte samma sak som att vara 16 idag. Jag satt inte och jämförde med folk. Jag mådde bra i mig själv. Jag hade hela livet framför mig. Och mestadels av tiden... Alltså, du är 24. 16, 17, 18, 19, 20, 20. Det är alltså 8 år sedan. Jag hade hela livet framför mig. Det har du fortfarande. Det här är inte en avsevärt lång tid sedan. Alltså, jag hade fortfarande alla mina barn utom Astrid på den här tiden. Det är inte länge sedan, alltså. 8 år. Du har fortfarande hela livet framför dig. Det är lite det här jag menar. Med att du fortfarande tror att du vet allt. Du är fortfarande ung och naiv. Det ska du veta. Det jag förstår idag, som jag inte förstod för 10 år sedan, det är att jag vet inte ett skit. Utan hela livet är en lång läxa där man konstant lär sig saker. Och det förstår jag idag. Men när jag var 24 så var jag helt säker på att fan, jag vet allt. Och det bar jag med mig på YouTube till och med ganska länge. Jag var en riktig besserwisser. Vad är klockan då, mina vänner? 16, 16, jajamän. 16, 16, lilla vän. 16, 16, klappa mig. Men inte Linnea, för hon är en hemsk tjej. Spenderade jag på att spela tennis, skratta, försöka undvika läxor och bak. Jag tycker inte att en ungdom ska gå omkring och oroa sig för vad alltså sådana dömande och förgörande människor sitter och tycker om hur jag ser ut eller hur min kropp ser ut eller hur mina ögonbryn ser ut. Men du lever ju med en man som har stora sociala medier. Som på dem inte gör annat än att shama människor för deras yttre eller för deras sätt som de har valt att leva på. Och han bidrar ju till den här faktorn och visar ju unga, intrycksfulla människor att det är okej att bete sig så här. Så att du har ju faktiskt det som du behöver för att motverka problemet i dess kärna. Du kan ju börja där. Istället för att börja gapa på främlingar. Du har ju faktiskt möjligheten att kunna börja där. Att verka redan vid problemets kärna. Gör det då istället för att sitta här inför och gnäll på ingenting. Det är otroligt problematiskt att hon inte ser. Hon sitter och uttrycker sig så här. Och sen så ler hon krippa och kysser honom på munnen. Samma mun som han förolämpar folk otroligt grovt med. Den munnen kysser hon med sin mun. Sin mun som hon här sitter och med samma mun säger hur problematiskt det är. De två munnarna förenas dagligen i kyssar. Det är jävligt märkligt. Eller vad det nu än kan vara. Ni får jättegärna gå in och skriva skit om mig. Skriv vad ni vill om mig. Men sitta inte på ungdomar och barn. Alltså, ni sitter och kallar en 16-årig tjej på en bild för en eller andra. Alltså... Ja... Som man klyschigt kan säga, alltså ge på någon i er egen storlek. Och till mitt 16-åriga jag och ni... Ge er på någon i er egen storlek. Säger kvinnan som lever med en anabola gris. Som pratar på det här sättet om en trebarnsmor på 1,58. Kvinnan till den mannen säger er på någon i er egen storlek. Märker ni att varenda liten sak hon pratar här, ner i minsta lilla detalj, kan ju riktas tillbaka till Krippa. Han ägnar sig åt precis samma sak. Fast till och med även här, i värre och större och grövre bemärkelse än det hon gnäller på. Men det verkar hon inte ha några problem med. Samma Krippas mun som dagligen inte gör annat än att håna och kränka folk. Och hennes mun som här sitter och uttrycker att det är ett stort problem. De två läpparna. Va? Det är så skumt tycker jag. Hur fan går det ihop? Jag får inte ihop det på något sätt.
och 16-åringar som kanske råkar ut för såna här rent av idioter. Ni duger exakt som ni är. Ni duger exakt som ni ser ut. Fokusera inte ens på liksom ert appearance. Alltså ni, ert värde ligger inte i hur ni ser ut. Det gör verkligen inte det. Man ska vara stolt över den man är och den man har varit. Och jag är stolt över den jag har varit och den. Han var spyt, ja. Hörde ni här? Jag kan inte förstå det. Det är helt otroligt. Jag är speechless. Jag är förbluffad. Genuint. Ja, alltså, att jag vägde något kilo mer på den bilden som man sen nu ska göra när och liksom typ 10 år senare. Go ahead, be my guest. Om det får dig att må bättre, så bättre på nätterna, varsågod. Jag är lika lycklig om jag är mullig, om jag är smal, om jag är tjock, om jag är rik, om jag är fattig. Fast vet du, det är inte din kille. Tänk på det. Han är inte lika nöjd om du är mullig och fattig. Då åker du ut med huvud för det. Det ska du veta. Tänk på det när du sitter här och säger att du hade varit lika nöjd om du hade varit mullig och fattig. För att det är det enda som spelar någon roll för din pojkvän. Det enda som spelar någon roll för honom. Att varken pengar eller vikt kommer göra mig lyckligare. Alltså det så. Så han gör då? Den feta fattiglappen. Eller vad det är han säger. Han är en sämre person. För att han inte badar i pengar och för att han är överviktig, säger du. Men det är inget hon har något problem med. Eller att jag är fattig som en kyrkrotta och ett benrangel. Och förut var jag också ett fetto. Han gör inte annat än att prata om liksom ekonomi och utseende. Det är det han hugger på. Absolut inte. Och sen tänkte jag, för det var, jag gick in på det här inlägget och så skollade jag lite i kommentarerna. Och det finns några kommentarer som jag vill ta upp. Den ena så står det: bilden Linnea inte vill ska komma ut. Varför skulle jag inte vilja att den här bilden kommer ut? Känner du att det är ens en kommentar värd att belysa? Det är jättekonstigt. Jag har precis vunnit massa matcher. Jag har spelat tennis, jag har haft kul, jag har haft skitkul. Och jag omringar en massa kompisar. Alltså, varför skulle jag inte... Va? Whatever. Jag tycker jag är söt på bilden. Jag hade lite eyebrow blandness och mitt hår var lite sådär åt alla håll och kanter. Och jag var lite svettig och jag var lite större. Men vad spelar det för roll? Jag är 16 år gammal. Jag är 16 år gammal. Ni sitter och hatar på en 16-årig tjej. Skäms. Nej, det är inte det handlar om egentligen. De är jävligt less på en 24-årig tjej. Men oavsett vad, jag backar inte att folk skriver de här sakerna på en bild heller. Även jag tycker att det är fel. Jag tycker inte att någon ska uttrycka sig så om någon. Och det är lite där jag tycker ju att jag ser det ju så här, klart och tydligt. För mig är det klart och tydligt att situationen är så här. Anledningen till att hon får de här kommentarerna är på grund av hur hon och Krippa pratar om folk hela dagarna. Jag vet inte om hon har bodyshamat någon, men hon har minsann betett sig på ett otroligt... kan inte prata... kränkande och hånfullt och olämpligt sätt mot ganska många människor. Men jag vet inte om hon har bodyshamat någon, som sagt. Men folks problem är ju hur du sitter och Krippa, hur ni pratar om folk, och det är därför ni får det här, såklart. Hade det varit en annan 16-årig tjej som såg likadan ut, så hade det inte, hade folk, fattar du inte det? Ni har bränt era broar på nätet, ni har bränt alla chanser, alltså. Ni är memes. Innerst inne så måste ni ju se det själva. Jag menar, av all den kärlek som ni säger att ni får, det måste ju vara kanske max 1 av 10 meddelanden. Sen att ni får 10 meddelanden så kanske ni får 1 pepp och resten så här, hur fan kan ni göra det här? Titta kommentarerna, det är inte särskilt mycket påhejningar och hejrop liksom.
Sen var den till. Ja, här. Den här. Ha, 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 ha. Köpt utseende slår inte naturligt vackra människor. Men, okej. Okay. Vad är det jag har köpt? Dina läppar, dina ögonbryn, dina ögonfransar ser ut som också. Pannan ser även den jävligt stram ut. Så jag skulle vilja säga att det du har köpt är brynen, fransarna, läpparna och pannan, skulle jag säga. Och du är bara 24 år. Där är jag ändå väldigt glad, för att jag anser min fru vara en naturlig skönhet, för att min fru använder sig inte ens utav kosmetik. På sin höjd så använder hon mascara och kanske lite glitter i ögonskugga. Men that's it. Hon är den vackraste kvinnan jag har sett i hela mitt liv. Och sen då, för att jämföra det med vad är naturlig skönhet och vad är köpt skönhet. Jag tycker faktiskt att min fru, som krippar hela tiden sågar, är ett prima exempel på en naturlig skönhet. Det enda min fru har på sig på den här bilden, det enda hon har på sig, är mascara. Hon har inte fyllt sina läppar med botox. Hon har inte fyllt sin panna med botox. Hon har inte gjort massa jävla operationer, utan det är så här som hon ser ut. Och det gör henne vacker. Hon är en människa. Hon har lite rynkor i pannan och lite fina linjer i ansiktet som visar den mogna ålder hon faktiskt är. 34 år. Och det gör henne mer attraktiv och mera vacker. Köpt skönhet skulle jag vilja säga när man visar det här skalet yttre, att man är rädd för att åldras och man trivs egentligen inte i sig själv och vill förändra sig till någon annan. Jag skulle vilja säga att min fru signalerar att hon har ett bra självförtroende och trivs väldigt bra i sig själv. Hon behöver inte ha smink, hon är otroligt vacker ändå. Alltså herregud, titta här. Där är en skönhet som inte är köpt. Hon har aldrig i hela sitt liv sprutat in något i varken läppar eller panna eller något sånt där. Det är så här hon ser ut när hon vaknar på morgonen. Och det är jag väldigt glad för. Jag skulle kunna leva med en kvinna som tar 2 timmar på sig och sminkar sig, och sen när vi vaknar på morgonen, men fan är du? Utan jag är väldigt glad över att ha en riktig naturlig skönhet. Och här sitter jag inte och pissar på Linnea eller någonting, utan jag besvarar hennes fråga medan jag samtidigt hyllar min fru som de här två människorna, eller inte så mycket Linnea, mest Krippa, som hennes man har pissat på och tryckt ner i flera år. Och det tycker jag att hon kan få. Hör ni, nu tar vi. Inte en. Inte två. Inte tre. Utan 24 snus. Vi fortsätter att lyssna på Linnea. Nej, jag skojar bara. Jag tog bara 3. Men i alla fall, det tycker jag är naturlig skönhet. Om vi ska belysa skillnaderna på köpt skönhet och naturlig skönhet. Aha. Köpt utseende slår inte naturligt vackra människor. Och det håller jag med om. Alltså jag hade inte föredragit att min fru låg här med enorma jävla flottiga... Jag blir irriterad när jag ser såna jävla läppar. Ligga här med onaturliga läppar och stram jävla panna. Du vet. Fan, jag vill ha en riktig jävla kvinna. Fan, man ska se att du har levt. Är du med? Det är sexigt för fan. Du utstrålar självförtroende och självsäkerhet. Och det är otroligt sexigt. Att spruta sig full med panna och bryn och läppar och skit, det är inte sexigt. Det utstår att man inte är nöjd med sig själv och vill vara någon helt annan än vad man är. Och det är sådana faktorer som spelar in också, mer än det bara utseendet som man kanske inte tänker på. I alla fall om man frågar mig. Men det är ju här jag menar djupet som inte verkar finnas hos de här människorna, tyvärr. Men okej, okay. Vad är det jag har köpt? Det vill jag jättegärna veta. Läppar. Panna. Fransar. Bryn. Vad är det jag har köpt? Att jag har gjort fillers. Du vet om att alltså, typ nästan alla tjejer har gjort fillers. Nej.
Det tror jag faktiskt inte. Jag tror inte ens att, om man tittar på majoriteten av alla kvinnor, så tror jag inte ens att hälften av dem är gjort fillers. Jag tror inte det. Kanske en tredjedel. Så att det är jag skulle tro att det är en minoritet av alla kvinnor som har gjort fillers. Hoppas in det lite i alla fall. Det skulle vara skrämmande. För fan, kvinnor, ni är inte snygga. Ni ser inte kloka ut. För fan, ni sprutar i sånt här skit. Jag har fillers i läpparna. Min botox börjar... Jo, tack. ...gå ut. Okej, så att hon har botox i pannan. För hon gjorde så här. Hon är 24 år, för helvete. När man är 24 år är man väl stram nog att inte behöva liksom antirynkmedel i pannan eller fylla ut sina läppar. När man är 24, då är man påverkad av ett hetsigt, perfekt konsumtionssamhälle. Säg vad du vill, men det här är inte en naturlig skönhet. Hon kan ju bli, det är ju inte irreversibelt liksom. Men just nu ser det fan inte klokt ut, tycker inte jag, med de här enorma läpparna. Linnea skulle vara mycket snyggare. Mycket snyggare. Varenda människa med sånt här skit skulle vara mycket snyggare utan. För det ser inte klokt ut. Alltså, snälla ni tjejer som har såna här läppar. Jag försöker inte shama er. Men någonstans så kan jag fan inte tro att ni som 10-åriga flickor skulle få se en bild på er som vuxna kvinnor med de här jävla läpparna och tycka att det ser fan friskt ut. Utan då måste ni ha påverkats till det på något sätt. Och känner man ett behov av att fylla ut sina läppar till en oproportionerligt, onaturligt stor storlek och så ser man inte att det inte ser klokt ut, då skulle jag vilja säga att man är hjärntvättad av det här jävla samhället. För det är inte snyggt. Jag kan fan inte tro att någon kille tycker det är snyggt. Men det är inte därför de gör det, säger de. Det är för sig själva och så vidare. Jag gör mig inte snygg bara för mig själv, för det skiter jag i, utan jag gör mig snygg bara för andra. Annars hade jag gått ut fan i pyjamas varje dag. När jag går på affären tar jag på mig jeans och kanske skinnpaj och sådär. Det är bara för att andra människor kommer se mig, för att annars ger jag ett intryck av att liksom säga, ja, ni fattar. Hade jag inte brytt mig om det så hade jag ju gått fan i kallingar eller pyjamas liksom. Det är ju bara för vad andra tycker om mig som jag fixar till mig. Så att när tjejer säger att det är för sig själva, så har jag svårt att tro dem. För att när tjejer är för sig själva, då går ju de runt för fan i pyjamasbrallor och flottigt uppsatt hår, precis som jag och alla andra. Det har inte jag hår, men ni fattar. Så att när man säger att man fixar sig för sig själv, det är rent jävla bull. Det är bara för andra. Och då när man sprutar i sig sånt här, så måste det ju vara för att man känner att man inte duger annars, kan jag tänka. Alltså, varför ska man annars se ut på det här sättet? Jag kan gå ut nu, och innan jag kommer hem igen så har jag sett flera kvinnor med såna här läppar och pannor. Var och en to his own or her own. Man får se ut hur man vill. Och jag shamar ingen. Det är bara min personliga preferens. Och nu talar vi om det. Och det kan ni också se. Jag valde min fru och min fru valde mig. Men när jag valde min fru och hade turen att hon ville välja mig också, så valde jag en naturlig skönhet av ett skäl. Jag tror inte att jag hade fallit för henne annars, om jag ska vara ärlig. Det är en påfyllning, så du kan vara lugnan, jo. Varför du nu bryr dig så mycket om hur jag ser ut och vilka botox-injections jag gör, hur det kan vara så viktigt. I don't know. Men fillersläpparna har jag. Jag tycker att det är fruktansvärt att man sitter och försöker säga att jag har köpt mitt utseende, alltså, och att jag har... Det är ju en objektiv sanning, för att ser man ut i sitt ansikte, har man gått till en plats, till en klinik, och där betalat för att ändra sitt utseende, vad har man gjort då? Per definition, vad har man gjort då? Då har man köpt sitt utseende. Det kanske inte nödvändigtvis måste vara något man säger i kränkande syfte, utan det är ju en objektiv sanning. Går man till en klinik och ser ut på ett visst sätt, men betalar de pengar och kommer ut därifrån och ser ut på ett annat sätt, verkbart visuellt annat sätt, då är det en objektiv sanning att man har köpt sitt utseende. Och jag kan ju inte tro att dina läppar för mitt liv ser ut så här. Då måste jag ha något genetiskt fel, för det är ju så det ser ut när man har såna här läppar. Då har man köpt sitt utseende. Det får man göra om man vill.
Alla har olika preferenser. Personligen tycker jag inte att det ser klokt ut, för det ser onaturligt ut. Människor har inte såna här läppar. Ingen. Om det inte ligger något genetiskt fel i botten, som sagt. Någon form av missbildning liksom. Det är lite så det ser ut. Och nu pratar jag inte speciellt om Linnea, utan det är min personliga preferens för hur jag tycker folk i allmänhet, inte bara kvinnor, även män. Men det är inte så vanligt att män gör. Men det ser inte klokt ut när de heller gör det. Det ser inte klokt ut på någon att glida runt med enorm näbb, fan. Men jag tycker inte att det är något kränkande eller så att säga att man har köpt sitt utseende. För som jag sa, går in på en klinik och ser ut på ett sätt och betalar de pengar och kommer ut och märkbart kan man se att du ser ut på ett annat sätt. Då har du ju betalat pengar för att se ut på ett annat sätt. Då har du ju köpt ditt utseende. Att jag är plastig, att jag tycker att det är hemma, att jag... Men det är ju en direkt... det kanske man inte behöver ge uttryck för. Anledningen till att folk gör det är ju för hur de beter sig. Men om man ska se till det stämmer eller inte. Alltså, när man tittar på Barbie, hur ser Barbie ut? Jag måste googla fram Barbie, för vi analyserar och vi bryter ner alltihopa. Barbie googlar jag på. För nu ska vi vara objektiva i det här nämligen. Barbie. Så tar vi fram en bild på Barbie. Hur ser Barbie ut? Ser Barbie naturlig ut? Eller är hon gjord av plast? Har Barbie blont hår? Är hon anorektisk? Ja. Det är hon. Och hon ser ut att vara ett stort fan av skönhetsingrepp och svältmetoder och ätstörningar och så vidare. Barbie. Och hon är ju faktiskt gjord av plast. Och när folk säger att man ser plastig ut så är man ju... Alltså botox är väl lite plast, utan det är väl nervgift. Och det är väl därför man blir stram i pannan, för att den förlamar liksom. Det är ett nervgift som förlamar muskulaturen och sånt, så att du liksom inte kan grimasera och uttrycka dig korrekt som du ska. Och det är vad botox är liksom. Och det är väl det folk menar med plastig, för att man ser plastig ut. Det är ju inte plast, men när du sprutar in nervgift som resulterar i att du inte kan uttrycka dig och att din mimik inte blir vad den egentligen ska vara fullt naturligt, då är det en naturlig och logisk konsekvens utav det att man ser plastig ut. Och det är därifrån det uttrycket kommer. Och då drar man ju då direkt parallellen till Barbie, som de facto är gjord utav plast och som även är blond. Vi såg alla hur Barbie såg ut precis nu, med jättemycket piffad i ansiktet och plattat hår och sådär. Och så tittar vi på Linnea. Nu är vi objektiva här. Vi tittar. I ärlighetens namn så ser jag inte så jättestor skillnad faktiskt. Jag tycker till och med att de är otroligt lika, om jag ska vara helt jävla ärlig. Jag ska till och med för sakens skull sätta de två sida vid sida. Nu ser ni de här sida vid sida. Ärligt, hörni. Svart smink runt ögonen. Lite ljusare brun ton på ögonbrynen. Blont plattat hår. Titta på pannan. Ska jag vara ärlig så tycker jag att Linneas panna ser ut exakt som Barbies panna. Titta på läpparna, så tycker jag att de ser ut som Barbies läppar, och till och med ännu mer voluminösa. Och skulle man se Barbies naglar här, så skulle jag tro att hon har lite sån där fransk manikyr på naglarna med. Ärligt, är det så stor skillnad? Kan du inte se varför folk skulle skriva så, även om det är lite taskigt? Så att folk då faktiskt, och anledningen till att jag tar det här, det är väl lite mer befogat då att skriva så än att bara kalla någon fetto. Som din man gör. Fattiglapp. Och där stannar det. Barbie, eller plastig och så vidare, finns det i alla fall lite mer så här fog som leder upp till att förstå varför någon kommenterar, även om det är jävligt pissigt att kommentera, för folks utseende ska alla ge fan i. Men nu är det du som talar om det här och inte kan förstå det. Och det är därför som jag försöker att bena ut och analysera det och ge lite klarhet i varför så kan vara. Och det tycker jag att vi har gjort här. Vi har precis, nu ska vi höra hur bizarrt det här låter. Vi har precis analyserat en video som handlar om där Krippas flickvän sitter och pratar om problematiken i att tala om andras utseende. Här är ytterligare en grej som
min flickvän inte ägnar sig åt. Hon är inte så här blind. Hörrni, det är här vi är. Jag kommer fortsätta att bemöta varenda liten grej. Jag tar inte längre. Nu ska inte jag ta er tid längre. Ha en fin helg och ta hand om varandra.